Hej och välkommen tillbaka till Estonia-veckan. När det gäller eventuella militärtransporter med lastbilar på Estonia är det två vittnen som brukar framhållas som viktiga. Båda var med i Henrik Evertssons dokumentär Fyndet som ändrar allt. Vittnena är Sara Hedrenius som nyss släppte boken om Estonia-katastrofen som heter Det ser illa ut och Karl Öfberg, affärsman som brukar åka med Estonia regelbundet. I den här videon tänkte jag att jag skulle gå igenom vad som egentligen har sagts om militära transporter, avspärrningar i hamnen och så vidare. Sara Hedrenius berättelse om vad hon såg är vid det här laget välkänd, men jag tänker att jag gör en liten sammanfattning ändå. När hon har gått ombord på fartyget den 27 september lägger hon ifrån sig sina saker, går runt lite men inser att Estonia är försenad. Då tänker hon att hon kanske skulle hinna upp på däck och vinka av sin pappa som befinner sig i hamnen någonstans. Hon går upp på däck och ser då 2-4 motorcyklar som eskorterar några grönmålade lastbilar, alltså militära lastbilar. De här lastbilarna åker ombord och sedan åker man iväg. Och det är hennes berättelse i korthet. Den andra personen som brukar lyftas fram vars vittnesmål ska stödja det här med militära transporter är Karl Öfberg. Han berättar i dokumentären i avsnitt 4 hur hamnen är avspärrad och taxin han åker med stoppas av militärpolisen. Han blir avsläppt och springer till Estonia och han ska ha varit sista passageraren ombord. Precis innan han går ombord ser han framför fartyget, alltså på kajen, militär aktivitet. Det är militära lastbilar med kapell och röda lampor. Och det är hans berättelse i korthet också. Båda har blivit förhörda av polisen kort efter olyckan. Sara Hedrenius 1 gång och Karl Öfberg 3 gånger. Jag tänkte att vi skulle kolla på vad som står i de här förhören. Sara Hedrenius polisförhör från den 2 oktober 1994 är relativt kort och hennes berättelse börjar när hon vaknar av att stolar flyger omkring och att glas krossas i Café Neptunus på däck 5. Det står alltså ingenting om vad hon gjorde när hon hade klivit ombord. På GGEs hemsida finns ett annat förhör också. Det står inte när det är gjort eller vem som har ställt frågorna, men det står att hon är 22 år så det borde vara gjort någon gång under slutet av 1996. I den redogörelsen finns en kort sekvens där hon beskriver följande. I was on the forward part and waving to my father, but it was cold and it was windy when the vessel backed, so I went in. Och här säger hon alltså att hon har varit ute och vinkat av sin pappa, men inget om de militära lastbilarna. Enligt henne själv i boken Det ser illa ut kapitel 8 nämner hon för sin pappa när hon är i Sydafrika några veckor efter katastrofen att hon såg militära lastbilar. Pappan hade inte sett något sånt men råder henne att komplettera sitt polisförhör med den informationen när hon kommer tillbaka till Stockholm. Dock så gjorde hon aldrig det eftersom det var mycket annat som tog upp hennes tid. I Stefan Torssells bok säger hon 2014 att hon såg en kortege med militärfordon på kajen. Flera personer i militäruniformer och några lastbilar hade körts ombord. Nästa gång det nämns offentligt vad jag har hittat är i en debattartikel i SvD av bland annat Lars Borgnäs, Lars Ångström med flera. Där beskrivs att Sara Hedrenius har sett en lastbil köra ombord som sista fordon. Lastbilen hade motorcykeleskort. Och enligt Karl Öfberg så förhördes han alltså 3 gånger kort efter olyckan. Den 28 september, 2 oktober och den 10 oktober 1994 då. Det första förhöret den 28 september börjar vid klockan 24 och det är lite oklart om det är estnisk eller svensk tid. Men inget är med om när han gick ombord på färjan. Förhöret den 2 oktober är kortare och också det börjar vid klockan 24 i Baltic Bar. Men ingenting om när han kom ombord. Förhöret den 10 oktober 1994 är det mest utförliga polisförhöret med honom. Det har med delar av hans resa med Estonia till Tallinn den 24 september. Men så här står de eftermiddagen kvällen den 27 september 1994. Karl Öfberg hade inte förbokat sin hemresa den 27 september. Han åkte ner till hamnen i Tallinn för att köpa biljetten 2-3 timmar innan avgången. Avgången var beräknad till klockan 19 estnisk tid. Han fick uppgift om att det inte fanns några lediga hytter varför han bara löste en passagerarbiljett. Han informerades om att han var uppsatt på en reservlista angående hytt och att det troligtvis skulle gå att ordna under resans gång. Karl Öfberg gick ombord på Estonia vid 18-tiden estnisk tid. Efter några timmar på båten så fick han besked av någon i besättningen att han hade fått en hytt. Hytten var belägen på styrbordssidan i främre delen av båten under bildäck. Och det var ett utdrag ur förhöret då den 10 oktober. Här får vi alltså veta att han gick ombord på Estonia redan vid 18-tiden på kvällen. Vi får också veta att han åkte ner till hamnen 2-3 timmar innan avgång för att köpa biljett. Och det nämns ju ingenting här om avspärrningar, militära lastbilar eller att taxin som han åkte i skulle ha blivit stoppad.
Det som står i det här förhöret motsäger ju direkt det han säger i dokumentären. Men han har blivit intervjuad flera gånger, bland annat av Jutta Rabe och även GGE, alltså German Group of Experts. Och det skedde under 1996 och 1997. Och det som finns att läsa i GGEs rapport är ett sammandrag av alla intervjuerna. Och den sammanfattningen är väldigt, väldigt detaljerad, men jag tänkte att jag ska bara ta med det som har med tiden innan avgången att göra. Så här står det på sidan 6. Before the last departure, I came on board probably as the last passenger because I had problems getting to the terminal as the whole area around the Estonia berth terminal was shut off, I believe by military forces. That's why my friend had difficulties to drop me at the terminal. When I was on board, they pulled back the gangway and the door was closed. This was about 1900 hours. Det han säger här stämmer ju bättre överens med det han säger i dokumentären. Men här är det en kompis som har skjutsat honom till hamnen istället för en taxi. Men det sägs ingenting om militära fordon, men han verkar vara sist ombord eftersom de tar bort landgången när han precis har gått ombord. Och det som sägs här strider ju direkt mot det han sa i oktober 1994. Hur ska man då ställa sig till de här första förhören och vad som sägs senare? När det gäller Sara Hedrenius är det såklart svårt att veta. Polisförhöret är ju inte till någon hjälp, men i samtalet med GGE nämner hon att hon skulle vinka av sin pappa och går ut på däck 8 i fören, men ingenting om lastbilarna. Att hon var ute på däck 8 borde kunna antas stämma, men när det gäller lastbilen är det svårt att dra någon slutsats. Enligt Filters artikel hösten 2021 var det näst sista fordonet att köra ombord en långtradare med mjölkpulver och efter det en van. När det gäller Karl Öfberg så nämns inget om avspärrningar, militärer och så vidare i något av de 3 förhören som han gjorde. Dock så är ju förhöret den 10 oktober det enda som även täcker det som hände innan han gick ombord på Estonia. Men om man nu såg det här med avspärrningarna, militärpolisen och så vidare, borde han inte ha sagt det i de tidiga förhören. Om han fick springa ombord för att hinna, skulle inte det vara en omständighet som man faktiskt kommer ihåg? I övrigt så stämmer hans förhör ganska väl överens med andra överlevandes berättelser. Men de här förhören är ju sammanfattningar så det är svårt att veta hur de lades upp, vilka frågor som ställdes och så vidare. Kanske började man fråga var han befann sig vid midnatt och aldrig berörde eftermiddagen och kvällen. Men i det sista förhöret, den 10/10, så finns det ju en ganska detaljerad beskrivning av vad som hände innan han gick ombord. Enligt mig så verkar det osannolikt att han skulle ha glömt allt om avspärrningar, militärpoliser, lastbilar och så vidare och istället bara sagt att han gick lugnt ombord en timme innan avgång. Det är ju en enorm skillnad, det är ju inte detaljer som det handlar om. En förklaring jag har fått är att Öfberg helt enkelt skulle ha glömt avspärringen och så vidare eftersom han var chockad. Och det är ju möjligt, men jag tycker att det låter osannolikt. Som jag sa tidigare är sammanfattningen av samtalen mellan Öfberg, Rabe och GGE väldigt detaljerad. Han beskriver bland annat hur han ser att det bara lyser en röd och en grön lampa i skåpet där man manövrerade rampen och visiret under månaderna innan katastrofen. Och för mig låter det som en detalj som borde vara väldigt svår att komma ihåg. Som jag ser det har Karl Öfbergs vittnesmål för många motsägelser för att kunna användas som bevis, eller vad man ska säga, för att det rullade på militära lastbilar på Estonia den sista resan. När det gäller Sara Hedrenius så finns det ett antal vittnen som befann sig på kajen vid rampen och inte såg något märkligt alls den 27 september 1994. De såg alltså inte det hon säger sig ha sett och hennes pappa såg inte heller det hon säger sig ha sett. I Filters nummer 82 från hösten 2021 finns, som jag sa tidigare, ett reportage av Mattias Göransson som träffat flera av de här personerna och intervjuat dem. Artikeln är väldigt läsvärd och går igenom vem som stod var och vad man såg och inte såg på kajen. Och i ett av analysgruppens samtal med ambassadören Lars Grundberg våren 1998 så kommer det här med avspärrningar på tal. Han berättar om hur han på kvällen den 27 september 1994 gör ett ärende ner till Estonia. Utan jag tog bilen och åkte ner och jag räknade med att kunna hitta folk som jag kände som kunde posta detta kuvert i Stockholm nästa dag. Och noterade ju vädret naturligtvis då, att det var regnstorm helt enkelt på kvällen. Och jag träffade givetvis folk redan på parkeringsplatsen som kunde ta hand om det här kuvertet och återvände och... Jag bara bryter ett ögonblick därför att nu slår det med den här uppgiften om att det var avspärrat i hamnen. Nej, det har jag ingen som helst minne av. Nej. Jag körde fram till den
så att säga det fanns väl redan då parkeringsplatser som var avgjorda. Sen precis framför entrén så fanns det platser där man kunde stå tillfälligt. Jag hade diplomatskyltar på bilen och var relativt känd där, men jag har inget minne av att det var något avspärrat. Utan jag kom utan problem ända fram och ställde bilen bredvid andra som hade kommit och lämnat passagerare. Men det var en genomgång av vittnesförhören, samtal och intervjuer. Och efter att ha tittat på allt det här verkar det inte sannolikt, enligt mig i alla fall, att det rullade på några militära lastbilar kvällen den 27 september 1994 och inte heller att hamnen var avspärrad. Men det här utesluter ju inte att det ändå fraktades militär utrustning av något slag i ett fordon som rullade på Estonia. Vi vet att de 2 tidigare transporterna skedde i vanliga bilar och inte militära lastbilar till exempel. Länkar till förhör, artiklar och så vidare finns i beskrivningen. Men det var allt för den här videon. Tack så mycket för att du har tittat. Ha det så gott. Hej då!